small. Olé! Vamos! Vackert, vackert, vackert. Vilken boll! En blender för 5000 kronor. Oj. Spela aggressivt direkt och sen är det bara enkelt. Att knacka ut den. Otrolig airtime på bollen. Ja, fina lobbar. Oj. Persson och sliter inte alls van att möta det här tempot. Nej. Och då, vad händer då när man får spela ett tempo man inte behärskar? Man tappar precision. Ja, då gör man. Ja. Vi har mött dem en gång innan. Då fick vi också smaga, som man säger.